Fredrik Persson. Hej Fredrik, mitt namn är Johan. Hej. Jag har en liten fråga angående att Anders Ygeman har sagt att det är inte värre med sexövergrepp på festivalerna än idag än vad det var för 20 år sedan. Vad har han för källa på det? Jag vet inte exakt hur han uttryckte det. Vilken tidning är det från? Vilket medel är det från? Granskning Sverige. Jaha, ja. Vad är det som inte stämmer? Vad säger du? Ja, jag har väl att säga. Han säger att det är värre än för 20 år sedan. Vad är det för källa? Ja, jag kan inte svara på det raka, men jag kan kanske få det. Okej, ja, för det här är ju rena tack fake. Tack för att du ringde. Ja, tack för att du ringde. Fredrik Persson. Ja, hej. Det var Johan här. Johan Andersson från Granskning Sverige. Jag ringde igår om att Ygeman säger att det är lika mycket eller mer våldtäkter för 20 år sedan än vad det är nu på festivaler eller sexuella övergrepp. Ja. Hade du plockat fram någon källa på vad han hade fått det ifrån? Nej, men jag tror vi pratade klart igår. Du sa att jag skulle återkomma, sa du? Ja, men jag tror att det får vara så här. Det blir jättebra. Tack för att du ringde. Okej, det finns ingen källa på det.